Inte längre. Vem som går först i skottet denna dag? Utav dem? Nej, utav oss. Men vi står... Nej, det är inte längre. Ja, just det. Det är svårare att göra så. Men hur kom du att bli en sån bror över de här då? Ja, det första var ju det att jag jobbar ju här då. Sen så tar man ju beslut om vilka individer man ska göra då. Det är väldigt långa processer innan man får just valparna då. Det är koordinatorer som bestämmer vilka grupper som ska sättas ihop.